Det här är lite häftigt, för det här två hjälmar, de ser nästan identiska ut. Men de skiljer sig som dag och natt. Varför det skiljer kommer ni snart få reda på. I år har vi på Folksam testat både barn- och vuxenhjälmar. Här framför mig så har jag 11 vuxenhjälmar. Av dem är det 4 stycken som vi rekommenderar som bra val. I Folksams test så har vi försökt att göra det mer verklighetstroget, så som man råkar ut för en cykelolycka i verkligheten. Och i lagkravet så släpper man hjälmen mot ett städ och tittar på energiabsorberingen i hjälmen. Men man tittar inte på vad som händer inne i huvudet. Därför har vi använt ett testhuvud där vi mäter väldigt mycket under själva krockförloppet. Och vi slår det mot en vinklad yta. Och då sätter vi huvudet i rotation. Precis vad som händer när vi är med om en olycka. Och det som händer inne i hjärnan kan vi se med hjälp av en simuleringsmodell. Och vilka områden i hjärnan som får höga belastningar. Och det är också så som vi kan bedöma hur bra en hjälm är eller inte. Och de 4 som kommer bra ut, de har också låga värden. Den här hjälmen, den har ett så kallat MIPS-skydd. Den tar bort rotationsvåldet på ett effektivt sätt. Den har också en bra stötupptagning som är det man mäter i själva lagkravet. Den här hjälmen är lite rolig för den finns både med hakskydd och utan hakskydd. Och det vi ser med den är också att den tar upp stöten i lagkravet på ett väldigt bra sätt. Men den tar också hand om rotationsvåldet när man får ett snett islag mot huvudet. Den här hjälmen är den lättaste hjälmen, den dyraste hjälmen. Den har inget rotationsskydd, men den är, trots det, så är den bland de bättre hjälmarna. Och sen slutligen då, den här som är en skatehjälm. Och det tycker jag är väldigt positivt med det här testet, att vi kan se en utveckling sen vi började testa hjälmar 2012. Då kom generellt skatehjälmarna betydligt sämre ut än vanliga traditionella hjälmar. Och idag så är det här en av de bästa som vi kan rekommendera som bra val. Och vi har i år testat 11 och av dem är det 4 stycken som kommer bra ut. Men vi har ju också testat hjälmar tidigare. Så till exempel de som vi testade 2015 finns fortfarande kvar på marknaden. Och om de passar ditt huvud bättre och att du tycker de är snyggare och vill hellre ha en sån hjälm, så självklart är de fortfarande ett bra val. Hela testresultatet hittar du på vår hemsida folksam.se.